Vi ska prata om någonting annat. Det blir allt vanligare med bråk om begravningar mellan anhöriga till den som har avlidit. Det är tidningen Dagen som har tagit fram statistik som visar att antalet tvister om kremering och gravsättning och annat sånt där hamnar hos länsstyrelsen. Det har ökat mellan 50% och 300% på bara några år. Och Elisabeth Tolsten som är enhetschef på Stockholms kyrkogårdsförvaltning gästar oss nu. Välkommen. Tack. Välkommen. Ja, vad är det man, varför blir man så osams? Ja, säg det. Det finns nog flera förklaringar. Det som jag tycker mig har märkt i alla fall, det är att familjebildningarna idag ser helt annorlunda ut än vad de gjorde förr i tiden. Och lagstiftningen kanske inte riktigt har hängt med. Förr i tiden så var det mormor och morfar, farmor och farfar. Så var det barn och barnbarn. Idag lever vi ofta i flera relationer under ett liv. Mm. Och det krånglar till det, menar du? Det krånglar till det när man dör. Mm. Men det finns ju åtgärder att vidta. Absolut. Har du förslag? Ja, flera. Det första och det enklaste är väl egentligen att prata om det. Och att prata både med vänner och med sina anhöriga. Alltså den levande innan ja, man går de bort. Levande. Ja. Så berättar man hur man vill ha det helt enkelt. Ja, precis. Och här är faktiskt en av de få sakerna som vi kan och får bestämma själv. Och men har man inte gjort det? Gör man inte det? Nej, inte tillräckligt ofta. Nej. Nej. Ska man då, behöver man sätta det här på pränt, det ja. Man vill? Eller räcker det med att man berättar det för någon? Nej, det absolut bästa är att skriva ner det. Det finns olika arkiv, livsarkiv. Begravningsbyråbranschen har massor med möjligheter. Man kan gå in där och skriva, så här vill jag ha det. Men jag tycker att det här är lite obehagligt. Alltså, hur kan man bråka? En människa har dött, det finns en sorg. Oavsett vad man har för familjär relation till den här personen så kan man väl bara liksom försöka vara lite lugn och ha lite respekt för dem som har stått närmast. Det händer saker med oss när någon dör. Jag brukar säga att det är nog 80% känslor i de här fallen. Man kan känna sig... bortvald. Man kan känna att man kanske har valt bort själv. Man får lite dåligt samvete. Mm. Och man är osams med syrran eller brorsan eller pappa eller mamma. Det beror lite på vem det är som har gått bort. Och det kan vara futtigheter som vilken musik som ska spelas. Och sådär. Ja, det kan ju börja redan mamma där. Mamma tyckte om det, det vet jag. Ja. Nej, du har ingen aning om det, för jag vet bättre. Och så. Ja, och jag vill ha blåa blommor och du vill ha röda blommor. Mm. Men är det inte lite sorgligt? Tycker du inte det? Mycket sorgligt. Inte bara lite sorgligt. Du sa att det var 80% känsligt. Jag skulle vilja säga att det är 100% missriktade känslor. Ja, kan man säga. Har du berättat vad du vill ha för musik på begravningen? Och eventuellt om man ska äta något? Nej, men vet du vad? Jag tänker göra det nu. Ja. Men det enda jag kommer skriva är ni får absolut inte bråka om det. Nej, hon ska skriva mer, eller hur? Nej, jag ska skriva. Jag ska faktiskt ta tag i det. Ja. Och har du skrivit ner hur du vill ha det när du dör? Mycket gitarrsolon och cigarr utanför eventuell kyrka. Ja. Ja, då så. Då är det fler av du oss alltid som något. Vet. Ja. Ja, stort tack för att du kom hit och berättade lite grann om det här oväntade problemet som har ökat då. Ja. Mm. Tack ska ni ha.